Hej, jag är 26 år gammal. Jag kommer från Göteborg, från Sverige. Jag kom hit på grund av spelandet. Jag spelade för mycket och kunde inte sluta själv. Så jag sökte hjälp. Först när jag hörde om den här kliniken, när jag skulle komma hit och när jag skulle gå ut av min telefon, så kände jag att det var jättesvårt och att jag inte skulle klara det. Men sen när jag väl bestämde mig för att komma hit, så var det inte så svårt som jag trodde. Det hjälpte jättemycket att jag inte hade min telefon med mig. Att jag hade alla de här samtal och alla terapin som jag gjorde. Sen så hjälpte det finns en sak som heter ibogain också, som hjälpte mig jättemycket. Att man tänkte på allt man gjorde och alla problem som man skapade. Så jag skulle verkligen rekommendera den här kliniken för alla. För det hjälpte mig jättemycket med min problem. We kill desire to use drugs. Patients lose interest to drugs. He forgets about them. Yes. He lives normally from day to day without thinking about drugs. And this is a key moment, okay, of successful treatment.